Hail. It's about time. My husband and I are totems. Han är Ignitus. I remember that meme. Vad är det för dank shit? Den där memen alltså. Jaha, helt sett han. Dankness. Alltså, det är så jävla kul. Nu går han off här. Fneken. Oops, Fneken har varit på fredens liljor, känner jag. Nej, alltså... Det är så humans låter när de blir slagna i WoW, eller hur, Fnecke? När de dör. Nu skriver han då. Utförlig. So it shall be. Fan, han har ju värsta sustain. Är det dubbel död på bot? Nej, nej. Blev de chackade eller? Nej. Kommer bort dö? Chaco står i bussen, fan. Vad är det då? Öl i mitt liv. Told you. Vad var det jag sa? Han sa att hon skulle dö. Fick ju en kundkick. Här vill jag blå med det. Oj. Jag spiller ju öl på mig själv. Ja! Betna, vet du? Jag betna. Nu har jag Ferro. Ja, inga spets. Han är lite hard alltså, eller? Jävlar, it's going down on the bottom lane. Oh, am I going for it? It's going down. I'm the only killer. That shit worked, dude. Oh, I'm so dead, I think. Enkelt! Jaha, du är med där hela laget. Jag älskar hur Caitlyn skriver MB när vi körde 3 mot 1 på henne. Jag tror Tobbe är out här, alltså. Snälla. Ja. En fiende har mördats. Bra jobbat, bra jobbat. Jag gjorde ingenting. Goa gubbar. Snälla, ingen Chaco. Åh, Chaco bakar vara mitt. Chaco tror han kan ta mig, men jag är inget motstånd för honom. Eller han är inget motstånd för mig, rättare sagt. Fan, vår bottling blir en på tvåan. Jävlar, de fucking hantar mig allihopa. Ett TP-a med, alltså. Oh my god, they're kidding me. Nice! Jag tappade kontrollen över min hjälp, alltså. Jag såg inte ens mig och fick den inte ens. Fy fan vad vi ska mörda botlane. Det är helt stört, alltså. Vad fan gör de, botlane? Vad fan gör de? Jag har aldrig sett någon sämre play in all my life. Ja, men är det pappa? Det var pappa Björn. Fan skriver Fneken nu? Oj. Report. Åh, fiende mördar strid. Hon skrev värst här rasistiska essay i chatten. Jag skrev bara, just realized
realized how I sacrificed a white baby instead of a black one. And I know Satan prefers black ones. And I don't think so. Alltså, du är fan sjuk. So I don't know if we can win this one, guys. Sorry. I'm fat and black, you will see. Du är fan lite sjuk alltså. Ja, jag är sjuk i huvudet. 1, 2, 3. Inbrush. Så jävla död. Det var dig. Det var den Estrian det. Vad tog han vägen? Lysin går mid nu. Lysinga springer mid, va? Då får man helt enkelt ta en typ kollapsa på han då, va? Man drar ihop det här, kolla där kommer han. Nu tror den att han har övertaget här nu, va? Men han har fel. Va, det händer ingenting. Det luktar ta hans tår. Ting. Nej! Hur fan dödade han mig? Hur fan! Vi gnitade han den. Vad är det, vad som hände? Jag hatar att mina basic attacks gör inga damage överhuvudtaget. Israel försöker snipa mig. Asriali. That shit's racist, dude. Oops, crazy. Nu ska jag gå tillbaka, va? Jag ska skaffa så här medias large rod, va? Åh nej, I'm gone. Du dör nu, varför gör du det då? Det var väl onödigt, va? Använd busken. Hallå, använd busken. Use the bush. Oh my god, de är hela laget här. The bush, och du är död. No, du är inte död. Jag kan med, ja. Rick James, han är lite ack, va? Vad här då? Jag kommer här. I'll be right under. Please no. Oh, jag kommer för hjälpen här. Oh my god, e-bowlad. Ja, träffad. Det var bitten. Oh, sitta. Det var bitten. Bitna. Oh, hur fan dog inte? Jag förstår ingenting. Aj. Att jag har en tower. Aj. Aj.